Hej och välkommen till Gymkompanies produktgenomgång. Jag står här med Joel och jag står här med våra nyliga framtagna serie av fällbara träningsbänkar. Fällbara träningsbänkar är ju någonting som har blivit väldigt, väldigt populärt på de senare åren. Det är gissningsvis att folk har mindre plats, de vill ha möjlighet att gömma grejer och så. Så att alla de bänkarna går och fäller ihop helt faktiskt. Ja, och vi tänkte att vi visar alla tre för att det kan vara lite svårt att se på en bild. Så vi gör någon sorts jämförelse vad som skiljer dem åt. Ja, ja, typ så. Dabban står ju i någon typ av prisklassordning. Detta är den dyraste, detta är mittemission och det är den billigaste. Men det ska jag säga så att det skiljer ungefär en 500 emellan dem. Ja. Så det är inga kraftiga prishopp. Men det är så de står i alla fall. Och den här klarar maxvikt på 200 kilo, den klarar maxvikt på 200 kilo och denna klarar maxvikt på 250 kilo. Det inkluderar, vi får väldigt ofta frågan om det inkluderar den som är på bänken. Ja. Det inkluderar den som är på bänken. Så, ja, så är det alltid. Maxvikten är hela summan av allting. Det är inte så väger att du magiskt 100 kilo så kan du max bänka 150 kilo på den här bänken. Vilket borde vara okej för de flesta kan jag tycka. Ja. Kanske inte för Joel i hans prime, men vad finns det för mer? Vi kan ju prata lite grann om dynutformningen. Mm. Som ni kan se så har ju denna en ganska rektangulär bakdyna, eller ryggdyna, vilket många gillar som kör bänkpress. Denna har en lite mer womblig form och denna är väldigt smal skulle jag säga. Så att är du en stor och robust människa så passar kanske den där lite bättre eller den här. Medan du kommer känna dig väldigt stor på denna och inte så trygg i din rörelse. Medan om du är väldigt liten och väldigt petit så kanske du kan röra dig mer åt det här hållet. Då kommer det där kännas som att du stöter i allt möjligt. Det kan vara värt att tänka på. Mm. Sedan så är ju alla har ett gäng lägen att fälla ner ryggen i. De går samtliga i ett negativt läge, vilket många gillar att köra lite sit-ups på det här sättet. Och ni kan se att alla har den här sortens fothandtag, eller vad jag ska kalla. Man kan även, som Joel vi har nämnde, kört en säkert inspelning förut innan kameran dog. Det är att man kan köra decline-läge i bänkpress till exempel, så kan man ligga här och köra. Som sagt, man kan använda för sit-ups, så att det är en väldigt, väldigt schysst bänk. Ja. Det är så skillnad lite mer åt det också, att både den här och den billigare bänken har att du kan ställa in dynan, sittdynan, i olika lägen. Den här har en fast sittdyna, så den kan du inte ställa in. Men den har också högre maxvikt. Så att... Ja. Och jag personligen föredrar nästan när det inte går att ställa in för att jag tycker dynan blir lite mer stilla. Ja. Den blir ju mer det är såklart stabil, en definitivt subjektiv åsikt, men jag gillar det. De här två kommer med hjul, så du kan rulla bänken. Den gör inte det, å andra sidan är det inte världens tyngsta bänk. Nej, jag tror att Robin kan lyfta den. Sedan är väl det stora med de här fällbara att de kan fällas. Ja. Om vi ska göra någon sorts demonstration här så är det inte den svåraste processen i världen, hoppas jag. Nej, det är inte... Där man lägger ihop dem på det här sättet. Vi gjorde tvärtom förra gången. Vi borde ha gjort på samma sätt nu så att jag slapp se korkad ut när jag letar efter. Sådär och sådär. Och de står också i en ordning av hur låga de är. Nu. Denna går också att fälla i det här läget, så ni är med på det, det är bara att jag gillar. Ja. Om du vill få in den i en husvagn eller lite grann, kanske du kör i det kvadratiska läget. Det där är i alla fall det lägsta läget, men det andra är ännu bättre att ställa in i en hylla. Typ. 47 centimeter, 43 centimeter, 42 centimeter. Så allra plattast, minst plattast, men ändå ganska platt. Den där känns som den går in på de flesta ställen. Ja. Och inte jättesvårt att fälla ihop och fälla Nej, upp. Nej, de är väldigt, väldigt enkla att fälla upp. Ja. Och det använder man bara en vanlig sån här för att sätta fast den. Så exakt, det är väldigt enkelt. Kan du krysta fram mer snack om fällbara träningsbänkar?
jag har svårt att känna att jag får fram mer djupsinnig information. Nej, jag skulle säga att jag får nog inte fram. Gummerade fötter, icke-gummerade fötter. Så att, är det så att man... Nu pushar vi content. Med detta så är det faktiskt en absolut, fråga som det kommer. Klart, det är klart. För att gummerade fötter vill du gärna ha på, till exempel på parkettgolv, lite fina golv. Denna hade jag kanske inte köpt på ett parkettgolv, utan då är med ett garagegymmet eller där du har lite gummerade plattor. Jag pushar 20 sekunder till. Det finns även hål i de här fötterna som man kan bulta fast den i marken, om man nu skulle vilja det. Ja. Det har jag aldrig sett någon göra med en sån här bänk. På mitt gym, där jag tränar, där har vi bänkar där vi faktiskt bultar ner. Det är många som stjäl bänkar på det gymmet. Nej, jag köper för att du sitter fett stabilt när ni är fastbultad och det inte går att flytta. Men också det är ett också kommersiellt gym där det är mycket big boys som lyfter tunga vikter och lyfter betydligt tyngre än vad jag lyfter. Och då lyfter jag tungt. Jag lyfter inte tungt. Nej. Han gjorde det förr i tiden. Yes, jag tror vi tackar det för oss och stänger ner. Ja, tack så mycket. Hej.